God morgon på er och välkommen till den här videon. Jag har verkligen precis vaknat och jag är jättetrött. Sorry. Jag tänkte att jag skulle gå upp vid 9. Jag hade ett alarm på 9:10, men när det var på jag bara stängde av det och somnade om. Så jag somnade till 10, så ja, jag vaknade vid 10-tiden. Och då bestämde jag mig att jag skulle gå upp. Alltså jag tänkte verkligen, jag ville verkligen att jag skulle gå upp vid 9 idag. Men ja, jag är riktigt trött fortfarande. Och jag vill fortsätta och sova. Nej, det ska jag inte göra. Så att nu ska jag, jag tänkte att detta skulle bli en liten... Att jag ska vara produktiv en av dessa dagar nu. Alltså, grejen är att jag är inte i karantän. Men it feels like it. För att jag bara går ut för att gå en runda. Det är det enda jag gör ute. Eller går och handlar. Det är de två sakerna jag är ute. Så det känns som jag är på karantän när jag inte är det. Men ja, då kan vi säga då att jag har en video som är kreativ i karantän. Jag tänkte börja med att bädda min säng nu som är väldigt stökig. Så ja, då tar vi och bäddar sängen. Nu har jag då bäddat sängen. Ser mycket bättre ut. Och jag tänkte att jag faktiskt skulle ta och rengöra mitt ansikte, så heter det. Rengöra mitt ansikte, det var riktigt länge sedan jag gjorde det på morgonen. Men jag tänker att jag kan göra det nu för att vara lite snäll mot min hy. Att jag ska äta frukost. Nu när jag fixar mitt ansikte och så, då är jag ju redo för frukost. Jag är riktigt hungrig nu när jag gick upp tidigare. Jag tänkte äta det jag brukar äta till frukost. Och det är K-special med ja, mjölk. Och sen macka med ost och juice till. Den här är riktigt, riktigt god. Men den är slut nu typ. Så att jag fick ta den andra juicen vi har. Och öppna den. Och sen har jag här också så, orange melon. Vad heter det? Ja, melon. Som jag ska äta sen efter. Jag tänkte att jag skulle börja min dag. Även om klockan är 11. Så tänkte jag börja dagen med en workout. Så jag ska nu ta och byta om till träningskläder och sen ska jag ta och work out. Nu har jag då bytt om till träningskläder och jag tog bara en sport BH och ett par shorts för att jag ska träna här inne och ja, det är sol och det är varmt och jag behöver inte ha långbyxor, kommer jag bara dö värme. Precis, han är klart och stretchat och allting. Så nu tänkte jag att jag skulle ta en dusch för att jag är verkligen jätteäcklig och jag behöver verkligen en dusch. Så jag kommer hoppa i duschen så kommer jag tillbaka sen. Nu har jag duschat och bytt om. Så jag tog faktiskt på mig ett linne idag och jeans.
Jeans har jag inte använt under hela den här perioden sedan skolan stängdes. Jag tänkte nu att jag skulle ta och sminka mig. Nu har jag sminkat mig och det blev jättedåligt. Eller i alla fall mina ögonbryn blev helt sjukt dåliga. Alltså, idag är det inte min ögonbrynsdag. Jag fick göra om dem hur många gånger som helst. Jag tänkte nu äta lunch då det är lunchtid. Och sen så ska jag nog ta och gå runt för det är ganska fint väder ute. Ja, och ni ser ju ingenting för att jag ser knappt himlen härifrån. Så det blir lunch nu och sen så blir det nog att gå en runda. Så jag tog lite av våran, lite rester som jag hade. Det är, vad heter det? Pulled pork. Yes. Och en sweet potato fries. Nu ska jag ta på lite extra barbecue. Här har vi då min fina lunch. Hamburgare med pulled pork i. Sweet potato fries, coleslaw, barbecue sås. Nu har jag ätit lunch och jag tänkte gå en runda ute som jag har sagt. Solen har precis försvunnit. Vilket är väldigt sad för att den var precis uppe och jag vill inte gå ut när det inte är sol för att solen gör ju väldigt stor skillnad i Sverige. Jag har ju faktiskt gått väldigt mycket under dessa dagarna när jag har haft hemstudier och nu på påsklovet. Eftersom att det finns inget annat att göra. Så det har varit väldigt mysigt. Så jag har ringt Ellen. Jag har ringt Ellen typ varenda gång. Och nu fick jag en snap från henne. Okej, nu ska vi se vad hon skickar. Okej. Det stämmer en video. Alltså det känns ju som att gå och jämföra Beatles med One Direction. För det känns som Beatles hade funnits när internet fanns så hade de varit... Alltså de var ju redan verkligen typ världskända. Nu har jag klätt på mig min jacka. Det är min vårjacka, jag har börjat använda den nu. Eller okej, jag använde den igår. Nu använder jag den idag också. Och sen så har jag på mig mina nya Vans. Som jag fick förra veckan. I förra veckans vlogg så är de här med. Så om ni vill se när jag öppnar dem så är det bara att kolla den videon. Jag kan lägga den i ett här uppe. Tror jag det. Gud, jag kan verkligen inte det. Men ja, jag är helt enkelt redo att gå ut nu. Jag mötte mamma när jag kom, skulle gå ut ur porten, så kom hon in för porten precis samtidigt. Och hon sa att jag skulle köpa ett spel som vi kunde spela nu under påskhelgen. Och jag är just nu inne på Olén. Alltså jag vet inte vilka spel jag ska välja. Det finns jättemånga olika spel men alltså jag har ingen aning. Alltså alla spel vi har är så här jättegamla sen liksom när jag och min syrra var små. Så jag vet inte riktigt vad som är kul nu. Alltså jag har bara spelat de spelen och inte spelat något nytt. Alias kommer man ihåg från när man var liten. Man kanske inte ska köra något sånt spel. Sen här har de ju massa små spel som man kan typ ha med i bilen. Eller ja. Sen har de Vem vet mest. Det tycker jag är kul att kolla på. Detta var jättesvårt och... Alltså jag vet inte vad jag ska välja. Nu har jag då varit på Åhléns och jag tog faktiskt spårvagnen hem. Jag har inte tagit den på extremt länge. Och jag känner att jag saknar den och jag var på Åhléns i typ en timme och jag behövde komma hem så ja, jag tog det snabbast vägen hem. Och jag köpte det här frågesportspelet med familj, eller familj, ja. Jag vet inte hur man säger det. Så nu ska jag komma hem.
Och jag ska nu ta och spela in sista delen av en video som jag spelade in i söndags, som jag inte har spelat klart eller filmat klart. Så det ska jag göra nu. När jag filmade in den här videon i söndags så råkade jag tappa min lampa i golvet, så jag tänker att jag ska... Den gick liksom sån i två olika delar som lossnade. Och jag tänkte att jag skulle... Alltså den funkar fortfarande lika bra. Alltså. Det är bara att det har lossnat. Så att jag tänker att jag ska ta tejp och tejpa ihop delarna så att de sitter på. För jag vill ändå ha dem på. Tror jag att det inte ska lossna igen. Jag har tagit fram min systemkamera här nu. Så jag tänkte att jag ska gå ner till källaren och spela in videon. Nu har jag precis spelat in videon. Och här ligger lite sneak peek. Jag vet dock inte om den videon kommer upp före eller efter den här. Jag har inte bestämt det än. Jag är verkligen fullpackad. Här i famnen har jag kläderna. Här. I min sida har jag kameran. Och sen i mina bakfickor så har jag min telefon och lampan. Jag har tänkt att jag ska rensa mina ansiktsprodukter som jag har. För jag har två necessärer uppe som är fullt med sånt. Och jag använder inte alla, tror jag inte. Jag tänker att jag kan rensa bort det. För det är bara kaos att ha två necessärer. En som är sönder och den andra som inte är sönder. Nu tänkte jag att jag redan nu skulle ta och föra över det jag filmade med... Åh gud, alltså den är så tung. Min systemkamera till datorn så att jag sen bara kan redigera. Nu håller det på att importeras här. Ska det komma in? Ja, där ser ni mig. Ska det komma in här. Så ja, nu importeras det in till redigeringsprogrammet. Det överfördes väldigt fort. Alltså det brukar gå väldigt sakta, men det gick jättefort. Så nu så laddar jag här. Laddas min lampa och sen så laddar jag också systemkameran. Och den här behöver faktiskt laddas nu. Den var fulladdad när jag började filma i morse, men den har tappat väldigt mycket batteri. Men jag hoppas att den klarar sig i alla fall nu. Här har vi då necessärerna jag pratade om. Som har massa produkter i sig. Som ni ser så är denna full med produkter. Sen har jag denna necessären fullt med grejer. Jag ska nu kolla då vilka av de här produkterna som jag använder och vilka som jag kan bli av med. Här har jag då alla produkter som jag fick ut ur necessärerna. Det som jag ville slänga har jag lagt i återvinningen. Så det har jag inte här. Nu ska jag bara hitta någonstans att lägga detta så jag inte lägger in det i necessärerna. För jag tycker inte att det är så himla bra att ha det, för då vet jag inte vad jag har. Satt ner allting där det ska vara. Eller ja, det jag tänkte ska vara. Nu ser jag att min kamera behöver ladda. Så att jag tänkte att jag skulle redigera nu. Men jag ville typ filma det lite. Men det går ju inte om kameran behöver laddas. Nu tänkte jag att jag skulle ta och redigera lite. Men som jag sa innan så tog mitt batteri slut på min vloggkamera. Så just nu vloggar jag med... Så filmar jag med min systemkamera.
Jag är inte riktigt redo, klar med redigeringen, men mamma satte in 2 maskiner tvätt och hon ville att jag skulle ta hänga upp det i torkskåpet här bakom mig, så att jag måste ta en paus och göra det nu. Äntligen redigerat klart videon. Jag tänkte faktiskt ha lite franska nu, eller vad man ska säga. Så nu ska jag bara lära mig lite mer franska, så kommer jag tillbaka när jag har gjort det. Jag är klar med franska lärningen, måste jag säga. Jag blev ganska länge sedan och sen började jag kolla på telefonen. Men ja, jag gjorde inget kreativt eller produktivt eller vad det heter, så att jag borde inte filma det. Tydligen redan exporterats, ja, min dator. Så att jag håller nu på att ladda upp den på YouTube. Men jag tänkte att jag också nu ska ta och redigera thumbnailen. Gjort thumbnailen och jag har lagt in den också på video på YouTube med sen laddas upp. Det är mat nu, så jag ska gå och käka middag och sen kommer jag tillbaka efter det. Nu har jag käkat klart och jag tänkte att jag skulle ta bort mitt smink. Så mycket mer kreativa saker, produktiva saker nu av denna dagen. Så jag tänker att jag ska avsluta den här videon här. Jag hoppas verkligen tyckte om den här videon. Om ni gjorde det, glöm inte klicka på tummen upp. Gud, jag hickar. Förlåt. Och glöm inte att prenumerera på min kanal här nere på röda prenumerera-knappen. Och glöm inte klicka på klockan så att ni får en notis varenda gång jag släpper en ny video och ni vill inte missa det. Och så vill jag bara säga att jag hoppas att ni kommer kolla på min nästa video. Hej då!